Jag ska börja med Sara Varga, som är en av dem som går ut på den där jättelika scenen Melodifestivalen. Men först är du här hos mig. Först är det. Ja, Det känns bra. Det känns lite tryggt, ja. du, du är inte bara artist, du är också konstnär. Det är liksom en, ett delat liv. kan jag tänka mig. Ja... Eller, det, eller hänger det ihop? Det hänger nog väldigt mycket ihop. Mm. Det, det är ju olika alltså, uttrycksformer. Musiken är ju liksom det som kanske ligger mig närmast om hjärtat men när, när musiken inte låter i huvudet... Så... Är det så? Det låter i huvudet? Ja, det pågår hela tiden. Men ibland så tystnar det, och då har alltid att jag med, med händerna. Vart mm. det... Det där blev jag jättefascinerad av. Du har liksom låtar som bara kommer i huvudet hela tiden. Melodislinger. Ja, och sen så jag ser, jag ser musik i färger. Så därav så har just konsten och musiken ja. varit väldigt liksom, nära varandra. Så ibland har jag liksom målat av en, en melodi. Det är kanske svårt att förklara om man inte har upplevt det själv. Men det, det ligger närmare varandra än man kanske tror. Du, du har ju, som en av väldigt många, eh, berättat här om att du, det blev för mycket. Mm. Man brukar prata om den här berömda väggen. och Och gå in i väggen där det är många namn. Eh, och nu ska du gå ut i det här som är oerhört... Jag skulle säga att det ser utifrån sett ut som det är väldigt stressigt att vara med i en sån här jättetävling. Jätte -cirkus. Det är en ja, och Vad har du lärt dig? För det är ju det. Man måste ju hitta ett sätt att leva med sin sårbarhet. Mm. Eh, alltså det, nu är det, det är det sex år sedan som mm. jag var med sist. Det jag verkligen har lärt mig och det är väl att lyssna på, på kroppen och mm. på, på de signalerna som, som jag inte kanske uppmärksammade förra gången, för det var ju det som hände sist. Det det var en cirkus och cirkus bara pågick och det, fortsatte och det fortsatte i flera år utan att jag stannade upp. Jag nej, nej, kunde stoppa och kände någonstans att det var lite så här, kanske min skyldighet. att Jag skulle jag hade jättesvårt, hade jättesvårt ska jag säga, att eh, säga nej till saker och, och liksom ställde upp till höger och vänster. Till slut så kändes det som att alla drog från alla håll och kanter. och Jag visste inte ens själv jag själv ville eller kände. Och en vacker dag tog bokstavligen energin och kroppen och hjärnan slut. En, del brukar säga, en morgon kommer jag bara inte upp ur sängen. Ja, Så, eh, så kan man verkligen säga att, mm. att det var. Men du, vad, vad har du, gjort? du lyssnar på din kropp, men du har också ändrat ditt liv. Jag förstår att du känner nu att du vill inte bli, du vill inte ha andra som sliter och drar dig, utan du vill bestämma själv. Ja, jag vill bestämma själv. Jag vill ha kontroll över allting och liksom hitta ett litet, ett litet gäng av människor som jag verkligen eh, litar på och känner mig väldigt trygg med. Och det, har jag, det har jag gjort nu. Och det är en väldigt stor del till att det känns eh, lite bättre den här gången att vara med i Melodifestivalen, för nu har jag liksom suttit ihop min egen... Det eget crew. Mm. Så det är jättetryggt. Men det kommer ju bli så att alla vill att du ska ställa upp i tur. Nu sitter du faktiskt här. Hos ja. mig. Det är väldigt trevligt tycker jag. Ja. Och du ska sjunga också. Men du måste ransonera, låter det som då. Ja, alltså det, det gäller att liksom känna efter. Vad, vad orkar jag med och vad, vad är viktigt? Och sen så är vi ju faktiskt två. Mm. Vilket är väldigt, väldigt bra. Ja. Ja. Du får presentera vem du ska sjunga med. Johan Muller. Ja, han var här tror jag 2014. Ja, det kan jag och vad är det för en artist som du har valt att slå följe med? Juha är en otroligt duktig och begåvad artist låtskrivare, textförfattare och en väldigt, väldigt fin människa som inte har känt så länge. men En gemensam vän till oss sammanförde och tyckte att ni två ni skulle verkligen klicka musikaliskt och och även personligt. Mm. Ehm. Och så blev det. Så blev det. Mm. Ja, vi träffades på, på Rockbjörnen. Är det, ja. det är denna röra som är runt rock, Rockbjörnen. Ja, den... Och ändå kände ni att det här kanske kan bli någonting. Jag tror att jag var där i tio minuter. Men de tio minuterna så, så vi gick vi på i alla fall på gula mattan eh, och pratade med varandra. Och, mm. sen, och då pratade vi om att säga ja. Men, Ja, men vi borde göra någonting, vi borde ha någon spelning. Och, eh, lite senare på den sommaren då, så hade Joa eh, spelning på Engelen Jag tror han hade det i nästan ett år varje helg, eller en gång i månaden. Och bjöd in olika gästartister. Och kom jag dit och gästade. Och där, återigen, liksom, vi borde ju verkligen mm. göra någonting ihop. Men du, då blir det... Jag kan verkligen förstå det, att då har ni varandra i det mm. där kaoset som man kan tänka sig att det är, för att det är så otroligt mycket press och mycket folk runt omkring hela tiden. Mm. Mm. Kan ni växeldra kanske? Vi kan växeldra. Aha. Jag skjuter fram med Johan, nu får du ta det. Ja, nu får du ta här. För, för det är så många som eh, berättar om att det är jättesvårt att, eh, eftersom man har hållit på så länge och gått på i samma spår innan det plötsligt tar slut, mm. Att förstå hur man ska ändra sitt liv. Man är ju tvungen, men det är lätt att liksom halka in igen i samma mänsklighet. Alltså, jag som sagt, man, man är tvungen. Man, eller man, jag, jag hade inget val. Och jag tror att man kommer nog aldrig bli den man, man var innan. Utan man får helt enkelt förhålla sig till den mm. man har blivit nu. Och lära känna sig själv på ett helt annat sätt. Och, um, och jag, är, jag skulle inte säga att jag är helt tillbaka mm. än. Jag, har fortfarande, jag måste ha mycket längre startsträcka och jag måste ha mycket längre tid som jag eh, vilar upp mig, och förbereder och återhämtar mig. när jag har gjort, mm. jag Det är gjort det utmattas. viktigaste? Ja, eller en kombination. men tänka mm. tänka tänk mer på, på just att liksom boka in. att Nu ska jag vara ledig, och då kan du inte göra någonting för då... och då är det frestande ibland om det kommer något roligt erbjudande. Eh, ja, ehm... Ja, men hälsan går före. Mm. För det spelar ingen roll hur kul du har om du inte kan stå där och njuta av det Nej. för att du mår dåligt. Men du, har det fört med sig något gott i ditt liv? Eh, ja, det beror ju på hur man ser självklart. Alltså, du blir ju klokare, allting. Alltså, man kan ju vända det och rita på det hur man vill. Men alltså, jag har ju lärt känna mig själv bättre mm. och eh, jag, väl, eh, jag är väl mer jordad. Mm. Säga. Men du, det, för Alla borde ju egentligen kanske leva så att man stannar upp när det mm. går för fort. för det är ju inte, Du är verkligen inte ensam. Nej. det är så Många människor som beskriver samma sak. Den här sårbarheten som du bär på kanske hade redan från början är en del av ditt konstnärskap förmodligen också mm. som du måste vårda. Du, många skulle nog förknippa dig med melankoliska texter mm. och låtar. Blir det så på Melodifestivalen? nu? Um, ja, det blir nog, det blir melankoliskt, men det blir, um, det blir uh, lite, lite hoppfullt också. Mm. Uh, Spring för livet var det 2011. 2011. Ja. Du får inte ändra på mig. Nej, uh, det, det heter det nu. Uh, du får inte ändra på mig, det låter som ett statement. Det är ett statement ja. och det är väl ett väldigt viktigt budskap på det sättet också. att Man måste få vara precis som man är man kan inte hålla på och ändra på varandra. Nej. Man måste utan... förstå att man... Att man har det man har med sig både det goda och det som är sårbart. Ja, absolut. Du har också varit en av dem som har pratat om dyslexi. Men det hindrar inte dig från att skriva hela tiden. Um, nej, och jag, dyslexi... Jag har nog sagt att jag har varit, eller var ordblind. Um, mm. Och hade svårt när jag gick i skolan med just stavning och läsa men jag älskade att skriva och mm. lät aldrig det... Liksom, begränsa mig Nej. att skriva ändå. Eh, och det var väl en kombination av eh, bra föräldrar, lärare, vänner... Och nu så är, finns ju andra hjälpmedel. till. Mm. För, för Det låter ju som att det är en så viktig del av ditt liv, att få uttrycka dig. Ja, alltså ord är väl liksom, texten är väl det som är det absolut viktigaste. Musiken är ju självklart också det mm. men texten är själva kärnan, och sen så lindar jag in det i olika former. Men då vi böcker? Två böcker. Mm, och en som kommer... Är det en uttryck, eller? Ja, det kommer. För det är tio år sedan. Då gav jag ut Från groda till prins. Mm, vad var det? Eh, handbok för, för killar, hur man lär sig hur tjejer tänker. Mm. Men egentligen En bok som bygger på väldigt fundamentala sanningar. Grunden till alla konflikter är bristande kommunikation. Och mer, jag tar upp en massa olika vad ska man säga, klichéer. Manligt, kvinnligt. Och det, är inga, det finns inga regler och det är inga pekpinnar. Utan det är mer så här, tänk så så kommer det bli så och mm. hur vill du ha det? Behandla andra på samma Och den idén utifrån dig själv? Att du inte tyckte killar fattade hur tjejer tänkte? Nej, utan det var nog att jag just betraktade och såg att många, många konflikter som uppstod i många olika relationer mm. liksom syskon, föräldrar, vänner, eh, så berodde det på att folk egentligen inte förstod varandra. Så det var det som var själva grunden. Mm. Grundtanken. Sen har jag liksom blindat in det, manligt, kvinnligt, men det gäller ju lika mycket tjejer till tjejer, mm. killar till killar. Så att... Och det här betyder att den är ganska bra då, eftersom den kommer ut igen? Eh, jo, men det gick nog bra. Mm. Eh, den såldes slut, vill jag minnas. Nu har det, det är det tre nya kapitel mm. som inte fanns med för, för tio år sedan. Mm. Eh, och har även spelat in den som en ljudbok. Mm -hmm. Så den kommer samtidigt. Mm. En handbok för att killar ska förstå hur tjejer tänker. Aha. Aha. Människor okay. förstår varandra bättre. Jag måste gå i mina skor för att förstå mig. Mm. Du, eh, den låt som du ska framföra här... nu, det är, Du får inte funga den där eh, låten. Som jo, du det är den. Nej, –Ja, då åker du ut, va? Är det inte så? –Jag Det –Är det inte så att det finns regler? Jo, jag tror det, om att göra. Men vad ska du framföra för eh, låt eller strax Det här är en ny låt som mm. heter Tystad. Mm. Väldigt ny. Så ja, jättespännande att faktiskt börja sjunga nya låtar. Och det finns på en ny skiva ja. som kommer nu? Mm. Du, alldeles strax så ska du tillsammans med, inte med... Johad han, han får han får uh, vila sin röst. Han får vara hemma sin... och vila. <laughs> Utan ska sjunga själv här. Det är nog många som tycker om att lyssna på dig. Alla...